Jag tycker faktiskt inte din, alltså jag tycker inte din vän har någon rätt att hata dig. De behöver inte vara bättre än er bara för de killar, utan hur är du? Period. Är du med? Hej, jag heter Englala. Hej, jag heter Signe. Och hej, jag heter Elliot. Och idag ska vi svara på tre modiga frågor. Från er. Ja. Hej, min kompis hatar mig för att jag är ihop med killen som hon är kär i. Vad ska jag göra? Ah, det är lite jobbigt för båda. Men alltså ifall den killen gillar dig och är ihop med dig och du är ihop med honom, då... Då får faktiskt kompisen respektera det. Jag förstår att det är jobbigt dock. Alltså, om vi säger att din kompis tog snubben nu, att ni båda så här började skriva med honom och tog hans snubben, och sen att du var den som skrev med honom först, då skulle jag absolut bli irriterad. Men om din kompis liksom hatar dig för att du hittade en snubbe som hon sen blev kär i eller något sånt där, så tycker jag att din kompis får... Jag tycker faktiskt inte din, alltså jag tycker inte din vän har någon rätt att hata dig bara för att hon också är kär i killen. Utan nu är det så att ni två är tillsammans, och då får hon respektera det. Och sen förstår att hon tycker det känns lite jobbigt och det kanske svider lite i ögonen. Men hon kommer ju släppa det med tag, och om ni är äkta vänner så får hon respektera dig för det. Ja. Jag vill testa en annan stil, men alla på min skola har samma märkeskläder. Hjälp. Jag förstår att det känns jobbigt, men alltså det ligger ju bara hos dig. Så det är bara att bestämma dig. Och jag tror att typ när du ska shoppa dina kläder eller när du typ står i spegeln hemma, tänk inte på vad alla andra i skolan har, utan tänk bara på så här: vad känner jag mig snygg i? Om du känner dig snygg i det, då ska du gå med det till skolan. Men är det viktigt med märkeskläder då? Nej. Nej, alltså oftast är ju kläder som inte är märken som är de snyggaste. Men jag vet, jag har också varit i den perioden när man bryr sig mycket, och sen så bara kommer man över det. Mm. Men också så här, jag skulle aldrig tänka på så här, den där tjejen har en märkeströja, den där killen har ett par märkesbyxor. Utan det man tänker bara på vad man själv hade på sig. Man brydde sig inte om ifall de andra hade märkeskläder eller inte. Så ha på dig det du vill ha. Hur är du? Period. Är du med? Ja. Hej, jag får inte vara med och spela fotboll med killarna. Vad ska jag göra? Lyssna på vårt poddavsnitt. Ja, vi pratade om det faktiskt. Ja. Med experten. Först och främst, våga säga till killarna att ni vill faktiskt vara med. De behöver inte vara bättre än er bara för de killar, utan våga gå dit och spela fotboll liksom. Och om de inte lyssnar, då får ni prata med någon lärare. Eller så trycker ni på länken i beskrivningen så lyssnar på vårt avsnitt. Okej, det var allting vi hade att säga. Men har du en fråga till 1000 modiga frågor, så gå ner i länken i beskrivningen och mejla till dem. Hejdå!